Hallå där, är du som tittar på det här väldigt duger på att börja sjunga en kör? Då har jag ett litet tips till dig, att det finns en kör i den här staden som heter Makua, som leds av de här två härliga människorna. Ska ni komma in här i bild? Hej, du och Jenny, gå med.